till Härkeberga socken. Det drog och fyra man, det var komna ifrån kriget som det nästan vann. Den ene hade brutit sitt enda vänstra ben, men resten av det övriga hade inga större men. Allt tillsammans började en grå och mulen dag, då den ene utav bröderna reste sig och sa: Hör upp, mina kamrater, och hämta era gevär. Vi måste ut i kriget, vi får ej stanna här. Sagt och gjort, det låste sitt hus och drog och stad, och hästen som fick stanna, han stod och undra vad. Där gick nu fyra bröder på led vid vägens kant, som sakta börja undra om det verkligen var sant. Det gick i flera timmar tills solen den försvann, och talade om kriget som det aldrig fann. Till slut så sa den yngste: Ja, mina krafter spar, och satte sig att vila, det tycks så lång väg kvar. Vi har ej tid att vila, sa de tre som återstod. Kriget väntar inte, vi måste fatta mod. Men var någonstans är kriget? Är det någon som vet? Håll tyst och följ nu med oss, vi måste hitta det. Men varför ska vi kriga? Och varför ska vi slåss? Jag tror jag vänder om, adjö, godnatt och mors. Försök inte att smita undan från kriget, gode man. Allt måste försvaras, du både vill och kan. Men om någon protesterar kan resten ilskna till och försöka lära upp en till det man inte vill. Så snart sågs alla bröder i en hög av grus och damm, och världen blev ett slagfält i ett krig det aldrig fann. Till Härkeberga socken det drog och fyra man, det var komna ifrån kriget som det nästan vann. Den ene hade brutit sitt enda vänstra ben, men resten av det övriga hade inga större men.